Idag kom mitt paket från Johnny at Junk Journal Shop. Så då ska vi se. Thank you. Hon har tejpat väl. Först mousepads, alltså, oj, det är till och med skimmer, inte lätt att fånga här, men lite ser man, två stycken likadana. Sen har vi det här. Vi ska se vad vi kan göra. Lite så. Då vill jag hennes adress. Det som är i den här lådan är det som jag egentligen beställde från början. De här beställde jag lite senare. Där visar jag sen. Och den också. Alltså... ska sitta på undersidan. En gummituta där. Och till varje ingår det ett sugrör med en rengöringsborste. Funkar ju perfekt. Alltså titta här. Da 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 da. Så man kan väl även dricka direkt ur den här utan sugrör. Alltså, så fin. Det är den. Och här är en med citroner och splashvatten. Och mitt namn där. Samma till dem. Jag har sugrör till alla allihopa här.
det samma tryck som på mousepads. Och där är mitt namn. Alltså, yay. Och den fjärde. Har vi namn där? Alltså, så jäkla fina. Wow. Alltså super, super fina. Min plan är att den och den ska jag ha på mina två olika jobbplatser. Den här ska jag ha hemma. Och mousepad ska jag byta ut den otroligt fula jag har idag. Och den ska jag ge bort. Alltså jag är så nöjd. Man ser lite att det skimrar här också. Kanske inte går att få fram riktigt. Det skimrar inte lika mycket som på mousepad. Och de här är ju då Johnny som har gjort. Men trycken, eller ja, trycken kanske man kan kalla det. Som sagt, jag är superduper jättenöjd. Kanske till och med att jag kan börja dricka vatten. Vatten blir lite kallare i sådana här metallburkar eller flaskor. Vad man nu ska kalla dem för. Hej då!